Men vad gömmer potatisen sig då? Längst ner i jorden. Längst ner i jorden. Jag ser en potatis i dig, Camilla. Jag såg en potatis. Bra, Louis. Varsågod. En hel. Bra. Tack för hjälpen, Louis. Kan du gå och sätta dig? Där är en potatis. Ska vi se, Hilma, hittar du någon? Ska vi se om du kan gräva fram någon? Där hittar du en. Tar du den? Titta här, Alva. Man får göra i sönder den här. Skak. Nej, men. Där kommer. Vad bra. Ska du lägga den där i? Bra. Alla ska få hjälpa till. Och hjälper man inte till här så ska man få hjälpa till i landet. Skillnaden mellan oss och en traditionell förskola är ju att vi har en utbildning inom, från ur och skur för att få bedriva den här sortens verksamhet och en ur och skurverksamhet. Mm. Man kan alltid lära sig att tycka om naturen, man kan alltid lära sig de här grejerna. Mm. Men att har man en utbildning som när vi har barnskötare och förskollärare så har man lite mer i ryggsäcken. Här ni då? Där. Oj! Oj! Nu gömde den sig. Är den stor eller liten, Alice? Stor! 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bra! Snyggt! Vi har plockat upp potatisarna. Men kan vi äta de här sådana? Nej! Vi behöver både skölja och vi behöver skala dem. Hur går det med skalandet? Mycket svårt med den här. Ja, men du är väldigt duktig. Superduktig är du. Ska vi äta de här idag? Ja, det är klart. Va? Äta dem idag? Ja, vi ska äta dem idag. Ja, det blir gott. Vår största utmaning här, det är ju att hitta de här lugna stunderna för barnen och komma ner i varv. Och då har vi gjort i sinnesgården, får vi inte ha med oss leksaker. Utan där kommer man in och där får man gå och lukta och känna. Och vi har ställt ut staffli så de kan måla i lugn och ro. Jag går hit ofta i den här delen. Jag håller på att skriva mitt namn här just nu. Den är supergod. Vad ska du doppa din? I soppan. Jag ska ta doppa min soppa. Jag såg en färg. Oj, jag såg en lilla färg. Där är en Örsjö. Nu landar den. Där borta. Nu är jag till gas. Det är bara en mö. Det är bara en himla. När jag började på Yrusgris så sa jag nej, aldrig det här kommer inte jobba länge här. Och nu måste jag säga att jag kommer aldrig gå tillbaka och jobba på en vanlig förskola. För att det känns så mycket friare. Och det som jag säger när jag kommer hem, jag är trött i kroppen, jag är inte trött i huvudet. Nej. För att man får vara ute så mycket och man får arbeta så mycket. Och just de här små höga ljuden som är inne, de behöver inte vi, utan barnen kan vara ute och röra sig så mycket. Ta ner era matkåsor så ska vi ta och duka av. Bra är det. Det är inte min. Nej, var det din då? Nej, var det? Ja, men hon tog fel bara. Det gör ingenting. Då kan du ta den. Nej, okay. Det är inte min. Nej, då byter vi. Bra, Erik. Tack. Det är min glas. Jag har inte glömt din glas. Hon kan ta den sen. Hon kan inte ta allting där.